jag var doktorand på Karolinska institutet, så forskade jag på nya mediatorer i autonoma nervsystemet, och specifikt i avhandlingen var det en peptid som heter vasoaktiv intestinal polypeptid, som förresten upptäcktes av Viktor Mutt här på Karolinska en gång i tiden. Idag har jag faktiskt semester mellan två jobb, kan man säga. Jag har ju varit preklinisk forskningschef för AstraZeneca i 10 år. Och fick nyligen ett erbjudande att ta en ännu större roll med både preklinisk och klinisk forskning på ett amerikanskt läkemedelsföretag som heter Eli Lilly. När jag har ledigt så försöker jag att vara mycket ute i naturen och röra på mig och kombinera det med spännande jakt och fiske. Jag tycker också motion är jätteviktigt för att rensa hjärnan och kunna bearbeta svåra idéer och problem. Och jag har upplevt många gånger att man, när man gör något helt annat, typ motionerar, så plötsligt kommer lösningen på problemet man hade i labbet utan att man tänker på det aktivt. Mitt forskningsintresse grundlades väldigt tidigt, för jag hade en farbror som jag respekterar väldigt mycket som heter Dag Lundberg. Och han gjorde sin avhandling, och då var jag 10 år gammal, och då hade han tagit hem ett mikroskop som såg väldigt spännande ut, som jag försökte greja med. Och när han insåg det så tog han ett blodprov på mig och färgade det, och vi kunde titta på mina blodceller i mikroskop, och jag tyckte det var fantastiskt spännande. Så forskning skulle vara någonting, tyckte jag. Men det riktigt stora lyftet kom när jag gick och lyssnade på en ung professor på den tiden från Karolinska som hette Thomas Högfeldt, som gav då en bländande föreläsning om nya transmittorer i nervsystemet och visade det med fantastiska resultat och inte minst då bilder. Jag minns speciellt en fluorescerande bild av sensoriska nervändar med peptiden substans P i dorsalhornet på ryggmärgen som etsade sig fast på näthinnan, och det var liksom kombinationen av kunskap och skönhet egentligen. Ja, en handledare har ju flera uppgifter. Naturligtvis så ska han eller hon lotsa fram doktoranden till en disputation. Det är ju målet. Men för att komma dit så krävs ju flera komponenter. Först att det ska vara en kritisk vetenskap som då har ett nyhetsvärde. Men väldigt mycket är också en slags uppfostran av en ung, naiv forskare, kan man säga. Och Thomas Högfeldt hade den metoden att dels ge doktoranderna väldigt stor frihet, och det andra var att stötta entusiastiskt när det bar emot, för det gör det ofta i forskningen. Och sen att man kan samarbeta, och faktum är att man får mycket mer gjort om man kan jobba tillsammans med andra, inte minst att då få tillgång till nya tekniker och diskutera resultat och få nya vinklingar och så vidare. Jaha, det var här det började en gång i tiden. Nu ser det ju mycket fräschare ut, och nya instrument, nya forskare och förhoppningsvis ännu bättre resultat. Jag tycker det är att få vara med och skapa ny kunskap. Det är en otrolig förmån man har som doktorand. Och många kanske tycker det är jobbigt, men när man tänker tillbaka på det så ser man faktiskt att jag var med och skapade ny kunskap. När det gäller näringslivet och akademin så finns det ju numera en uttalat syfte att man ska göra forskning som kan leda till samhällsnytta. Det här är ju en sak som inte har varit självklart alltid, och på min tid när jag var doktorand och tidig forskare, kan man säga, så var det inte alltid riktigt fint i alla kretsar att jobba med läkemedelsindustrin till exempel, eller att starta egna företag. Det här har ju ändrat sig numera, och forskningen idag går ju faktiskt ut på att kombinera grundforskning med klinisk forskning och sen med då en tillämpning som kan göra att det kommer en produkt till patienter till nytta. Så att idag ser man ju sammanhanget som väldigt positivt, men det gjorde man inte alltid förr i tiden.